Det försvinner parkeringsplatser hela tiden i Stockholm. Alltid dessa gröna khmerer. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Välkommen till kanalen Nu fan räcker det! I den här kortfilmen ska vi prata trafikpolitik och om hur politikerna i praktiken spottar på oss medborgare. Jag bor i Stockholm och nu ska en gata i min närhet som heter Surbrunnsgatan byggas om till stans första cykelgata. De har redan börjat med att skrapa bort gammal asfalt. Vad innebär det då? Förbud för bilar att köra där, tänker du kanske? Nej, bara att bilar måste, som staden uttrycker sig, förhålla sig till cyklister där. Jag citerar stadens webbplats. Syftet med projektet är att skapa ett gaturum på cyklisternas villkor där samspelet mellan cykel- och motortrafik förbättras och underlättas. Slutcitat. Det ska bli lite speciella trafikregler på denna gata. Bland annat ska bilar som kör in på Surbrunnsgatan ha väjningsplikt mot cyklister. Och bilar som befinner sig på gatan måste anpassa sin hastighet till cykeltrafiken. Jajamän. För att markera att det här är en cykelgata kommer Surbrunnsgatan att asfalteras om med röd asfalt. Det är du! Kostnaden blir bara 23 miljoner. 23 miljoner av skattebetalarnas pengar för lite röd asfalt. Det är som förgjort, oavsett om det är blå eller röd majoritet i Stockholms stadsfullmäktige, så nog fan är det Miljöpartiet som styr trafikpolitiken. Alltid dessa gröna khmerer. Jag kan nämna att staden i förbifarten tänker ta bort ett antal parkeringsplatser i samband med att Surbrunnsgatan blir cykelgata. Sicken slump då! Det försvinner parkeringsplatser hela tiden i Stockholm. Varje år blir det färre. Så att det ska bli svårare för oss medborgare att ha bil. Tack, kära så kallade förtroendevalda! Om du uppskattar det jag gör så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar till kampen mot den politiska dårskapen. Tidningen Vi i Vasastan skriver om det här projektet. De har intervjuat en person vid namn Daniel Johansson som bor utanför stan men jobbar nära Surbrunnsgatan. Tidningen skriver att han mest funderar på var han ska sätta bilen. Det kan hända att man snurrar i 45-60 minuter för att hitta en plats, säger han. Som sagt blir det färre och färre parkeringsplatser i Stockholm. Ibland försvinner de bara utan något annat istället. Ibland blir de cykelbana. Och här har staden låtit restauranger bygga gigantiska paviljonger i gatan. Där rök jättemånga parkeringsplatser. Och paviljongerna är helt tomma. Utom några korta veckor mitt i sommaren. Inte en käft äter där. Det senaste är att göra parkeringsplatser där bara elbilar får stå. Men bara i max 3 timmar för att ladda. Ibland bara 30 minuter. Så det är inga riktiga parkeringsplatser ens för elbilar. Politikerna försvårar medvetet för bilister även på andra sätt än att ta bort parkeringsplatser. Här är exempelvis en tvärförbindelse norr om Stockholm som jag använder mycket. Förr var det nästan aldrig några köer här, men nu är det ofta köer. Vad beror det på då? Jo, från början var det dubbla filer hela vägen. Sen byggde de om och blockerade den ena filen under långa sträckor så det blir enkelfil. Se här! Helt i onödan har de blockerat den högra filen så man inte kan köra rakt fram. Här är ett annat sätt att jävlas på, i Råcksta i västra Stockholm. Här har de använt en busshållplats som förevändning för att helt i onödan bygga en avsmalning så bilar inte kan mötas. Man måste ofta stanna här för att vänta på mötande trafik. Ändå är det gott om plats på båda sidor så avsmalningen behövs inte. Den är bara byggd för att jävlas med bilister. Apropå avsmalning.
När den här videon var klar upptäckte jag att på den enda av Surbrunnsgatan som är längst bort från mig håller de på att bygga om för att göra gatan smalare på en lång sträcka. Man lägger alltså skattepengar på att försämra framkomligheten. Och i samma svep försvinner givetvis en massa parkeringsplatser. Det är då själva fan att de här jävla politikerna som vi måste dras med har fått för sig att de ska jobba mot folket, inte för folket. De ser som sin roll att uppfostra sina väljare. Och det accepterar vi. Ja, inte du och jag förstås. Men som grupp accepterar svenska folket det här. För de här PK-politikerna blir ju omvalda. Gång på gång. Skriv gärna upp det på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen under den här filmen. Och som sagt, om du uppskattar det jag gör så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar till kampen mot den politiska dårskapen. Jag vill rikta ett jättestort tack till de snälla människor som stödjer min kanal. Ha det gott, vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det!